Förklippte Peter. Tjusigt. I magsäcken. I alla fall, nu går vi tillbaka till vår magsäcksbild och då ritar du också in den nedre magmunnen här. Om vi ska skriva något om den så blir det att den också är en icke-viljestyrd ringmuskel. Till lirurin. Mm. Men här fortsätter det ju och som de visade på filmen så sker det ju ett utbyte hela. De blåsen går ifrån. Ja. Precis. Och nu är vi ju ute i njurarna och de här små kapillärerna. Men det som är viktigt att förstå är att det måste vara, ja, och det måste vara ett ganska högt blodtryck för att kunna pressa ut urinen. Hjärtats avvägstrycket vid blodtrycket under blodfasen. Och jag har perifrån mätt blodtrycket i den annars helt förlegade enheten millimeter tryckfyllda. Normalt trycker det 115 över 70, där 115 är det systoliska trycket och 70 är det diastoliska trycket. Men det är alltså blodtrycket vid vilan är vid kroppsansträngande och mycket högre än så. Nu ska vi ta och titta närmare på de olika typerna av blodkärl, nämligen artärer, kapillärer och venar. Vi börjar med artärerna. Artärer, det är alltså blodkärl som leder blod. Kroppen ifrån benet, det är fosfor där i som man tar, så vi får ju en del av vår benskörhet. Som hjälper oss tolka det vi ser. Det är kroppens transportsystem. En del av kroppens försvar som ligger i förlängda märgen. Vilken är en del av hjärnskelettet lagom tungt och starkt. Springa och hoppa. Vår ämnesomsättning, fortplantning, salt- och vattenbalans, blod. Många olika organ deltar i och påverkar matspjälkningen. Om ryggraden, strax ovanför naveln. Njurens yttersta del kallat Thank you.
Karin heter jag. Ska jag göra? Den var också bra, transport. Ja. Den drog mycket.